Hallå, Casanovas, Kalinas här. Vi har, precis som ni, blivit ombedda att spela in en väldigt massa låtar av olika artister. Och idag är det Casanovas dag. Vi fick första sing på den här melodin och då tänkte vi, ja, vi kan ju inte ta Dra dit peppan växer. Vi vet om att det inte är ni som har gjort den i original, utan att det är Sten och Stanley. Men vi tänker att ni har gjort den så jävla bra och så den är så förknippad med er. Så vi tänker att nu kanske vi skulle kunna få ta den brandfacklan och springa med den. I bästa fall. Bra plan. Vi hoppas det. Hoppas ni gillar den här till er.